Hur kändes det för dig? Bra jobbat!
Ja.
Vad sa du? Nej, nu är det lugnt. Jävlar, vätskefyllorna. Nu är han frisk. Ah.
Ja, den här kan vi ta. Bort hela va? lillen och gör något småkatt. Ja, jag tänkte sallad av allt det här skit. Vad kostar snabbet då? Vad sa du? Vad kostar sån här?
typ, vad fan kan det vara? 500? Jävligt bra. Ja. Du behöver inte ta i mycket för att... Nej. Och den där är inte heller ny liksom. När den är ny är den ju livsfarlig. Ja. Men var det någon bit vi skulle försöka slänga eller? Ja, det tror jag är. Så slänger den där med Ja, den där känns ju riktigt jävla rutten. fullt med maskar också. Jag kände det bara kräktes ut över mitt ben. Vad fan är det som händer? Var du dyngsur eller? Vad sa du? Var du dyngsur? Nej, de är ganska bra. Ta lite sågspån och suga upp den skiten. Det här blir bara småstekt. Jag tänkte de här kronorna. Ja, exakt. Så man får in det på släpet liksom. Ja, de lyser av tungan. Ja. Otympliga framförallt. Tycker jag. Ja. Men sånt här kanske man, den här kanske man kan spara. Eller jag vet inte om man vill göra ved av den också. Ja, men det finns ju några som är ganska bra Ja, storlek. exakt. Så man behöver inte göra någonting med dem. Vilken sida ska du? Ja. Fan vad snabb du är. Det är sjukt. Det är bara att fortsätta köra, Anders. Bara dra allt ut på vägen. Det är ryggen. Ja, men jag kvistar.